Hej, hej domstol. Jag vill åtala alla subtitel eller subtitle skrivare som skriver ut skämtet innan det har sagts. Det sabbar hela poängen och blir aldrig roligt. Dock kanske det är lite roligt för de som inte kan ett ord engelska, men för oss andras skull borde ni vara hårdare än rättvisa i detta fall, skriver Anders i Uddevalla. Bra sagt, Anders. Vi är nöjda. Vi är nöjda med det. Och vi finner subtitle-skrivarna som skriver ut skämten för tidigt, för skyldiga. Och dömer dem till. Bära sköten med etika. Sen finner vi alla andra subtitle-skrivare också skyldiga när vi ändå är igång. Och dömer dem till. Bära öronen med etika. Sen får man väl ändå säga i rättvisans namn nu att det fortfarande är bättre med den här texten än den där varianten som då en lång rad andra länder har, alltså dubbningen. Du vill inte gärna visualisera dina föräldrar när de har sex. Ni vet vad jag menar, det är en väldigt obekväm sak. Du vet i din hjärna att de måste ha haft sex en gång för att ha dig. Sex är kul, men du vill inte tänka att hela ditt liv började för att någon hade lite för mycket vin till middagen. Kan du gå nu, George? Jag är väldigt hungrig. Jag är svag. Och med ett litet slag, mamma. Vad är skillnaden? Jag förstår inte varför du inte kan göra det här för mig. Jag kom just, mamma. Jag vill spendera lite tid med dig. Men om du inte väntar så släpper de inte in dig igen. 10 minuter. Här. Ta lite tic-tacs. Det är över. Du är ute. Åh, min gud. Drottningen är död. Jag trodde att du skulle krusa åtminstone till våren. Vad hände? Det var John. Ah, John.